Vi lekte kolla och gömma. De gömde sig alla. De var jätterädda så alla gömde sig hela tiden på samma ställe. Då så var jag och letade efter dem här inne. Hörde dem tyckte jag. Så jag var helt övertygad om att de gömde sig här inne. Så jag gick runt och öppnade garderoben och kollade under sängen och så här, var är ni någonstans? Och sen fattade jag att de inte var här inne. Och då så blev jag också, det var så här obehagligt. Och det vet jag ju som min svärmor och syskonen där. De fick inte gå upp på tredje våningen. Men när grevinnan var borta så smet de ju dit ändå liksom. Och då vet jag en gång så blev de verkligen inlåsta där uppe. Wow. Dörren gick bakom. Ja. Mm. Farmor brukar ju berätta också, för hon bodde ju ändå här på riktigt, eller på där hon var liten. Hon brukar ju berätta om dörrar som öppnas och så. Hon är ju helt övertygad om att den gamla kusken som jobbade här, han skulle upp och hämta någonting på vinden, för han som visste vad allting var. Och när han kom ner så hade han varit blek och sagt, så de bodde där och då tyckte de att det smällde i porten flera gånger. Så de kollade ut och tänkte att det var nysnö, så de såg inga spår. När de tyckte att det smällde i porten så de kollade ut ett par gånger. Och en av gångerna så såg de någon som gick tydligen på andra våningen. Men det såg ut som någon som gick med en lykta dit från ena sidan till den andra. Men en jätteobehaglig docka som vi brukade säga. Den var bara obehaglig den där dockan. Ja. Den satt på den där. Och så tänkte jag, nu ska jag filma den här jätteobehagliga dockan. Det var inget fel på min telefon, men det blev i alla fall, det blev som störningar i filmen. Välkomna till en ny video. Hallå. Och här har ni Hemsök Sörmland. Jajamän. Han har bjudit med oss till ett väldigt häftigt ställe. Mm. Och vi är i... Vad heter det? Ökna slott. Eller sätteri. Mm. Och vi kommer få göra en utredning här hela natten. Mm. Och det kommer bli sjukt intressant. Och så kolla in hans kanal, Hemsök Sörmland. Det måste ni göra. Så syns vi där inne, för nu ska vi gå runt med ägaren. Ja. Det ska vi göra. De ska visa rummet igen. Ja. Så vi ses sen. Jag heter Nicka Fröberg. Vira Fröberg. Mm. Och vi står här vid entrén på Ökna sätteri. Gammalt är det här? Alltså här finns ju... Det finns ju tecken på vilka som har ägt här, och det har varit en gård här alltså från mitten på 1300-talet. Wow! Så är det. Och någon släkting till oss köpte det här, köpte den här byggnaden i slutet eller mitten av 1700-talet. Och då så rev de en av flyglarna och byggde på tredje våningen. Okay. Först var det bara två våningar från någon gång på 1600-talet, men det kan vara... äldre, alltså vi har väl renoverats många. Ja, alltså vi är dåliga på årtal. Så är det. Alltså, vi kan skriva en text också. Så. Ja. Men nu tänkte ni gå runt och visa lite sätteriet och om folk har varit med om lite upplevelser. Och... Det kan vi försöka göra då. Ja. Och vart vill ni börja då? Ska vi börja på nedervåningen? Ja. För att jag har varit den här men det är många som tycker att de andra våningarna är läskigare, kanske. Så den här våningen, men i det här rummet här borta. Här är gamla arkivet. Ett arkiv. Ett arkiv.
kanske inte så läskigt. Kallas för kyrkan. Det är inte här som jag var med om så mycket. Men jag tittar inte in här när jag går hem. Ja, du känner dig lite obehagligt. Ja, jag tycker det är obehagligt här. Men det här rummet... Det här är bara ett gästrum och vi torkar tvätt. Det är ju nedervåningen som är mest bebodd liksom. Och ja, här inne brukar gäster bo, för det är största sovrummet. Men här inne, när jag gick på gymnasiet så brukade jag låna, då var det min farmor som hade slottet och det stod tomt hela tiden. Men då så hade jag fest här några gånger, några vintrar. Och första gången, jag var kanske 16 eller 17, så hade jag haft en fest här och det var på vintern. Jag tror att det var i december. Och då så, jag hade frågat min farmor om jag kunde låna slottet och ha filmkväll här. Så när alla gästerna hade åkt därifrån så stannade jag ju vaken hela dagen och städade allting för att hon skulle komma hit. Direkt och så var det vinter så det hann ju bli jättemörkt. Men klockan var kanske 4-5, jag hade städat färdigt överallt. Och så skulle jag gå ut längst bort genom köksingången. Och då så stod jag, det kanske är dumt att vara här. Ja, det kan ju gå dit. Men här går ju, ni ser ju, i den här korridoren så ser man ju hela vägen till köket. Genom hela byggnaden. Så jag stod där nere och den här dörren var på glänt och jag hade släckt överallt. Och när jag stod och tittade så tändes lampan i det här rummet. Ja, det var någon som tände lampan där inne. Ja, den tändes i alla fall. Ja, den är lite konstigt. Och då så blev jag jätterädd att skynda mig. Ja. Och en annan gång, jag tror för 2 somrar sedan så firade vi midsommar det här. Och det var mitt på dagen och det var inte så obehagligt egentligen. Och då firade vi midsommar här så var det 4 småbarn. De var kanske mellan 3 och 7. Och jag hade... Vi lekte kolla gömma. De gömde sig alla. De var jätterädda så alla gömde sig hela tiden på samma ställe. Och jag letade varje gång. Och varje gång så eftersom det är stenväggar och de var små så... jag hörde dem ju. I väldigt god tid så hörde jag dem för de satt och viskade med varandra. Så jag visste ju alltid vart de skulle vara någonstans. Och jag låtsades leta lite efter dem. Och sen kanske 4:e omgången vi körde. Då så var jag och letade efter dem här inne. Ja, i samma rum då? Ja, precis i det här rummet. Och då så var jag hörde dem tyckte jag. Så jag var helt övertygad om att de gömde sig här inne. Så jag gick runt och öppnade garderoben och kollade under sängen och sa, var är ni någonstans? Och sen fattade jag att de inte var här inne. Och då så blev jag också, det var så här obehagligt. Men det var då var det ljust ute. Det var mitt på dagen och mitt... i sommaren. Men de var i en helt annan del av huset liksom. Men jag var så himla övertygad om att de var här, för jag hörde dem. Så lite barnljud. Det var obehagligt faktiskt. Det var jätte. Nu går vi upp. Uppåt, ja. Är det inte så att Albert hade... Det var en stol som flyttade sig här i trappen. Jag tror det var den här. Ja, visst. Vad sa ni? En stol som flyttade sig? Albert, hennes brorsa. Var det den där stolen som står där? Nej, det var nog en annan stol. Ja, det är ju inte möblerat likadant som för några år sedan. Men... Ja, min lillebror var här när han gick, jag tror när han gick på högstadiet. Och då så, han var med några kompisar och de gick runt och var lite allmänt så här, kollade efter. Ja, skrämde upp varandra lite. Det är kul att gå hit och kolla runt. Ja, och det var ju också när det stod tomt. Och då så, de gick väl upp och gick några varv och skrämde upp varandra lite. Och enligt honom då när de kom ner, jag tror, det kan ha varit en trappan över, men jag tror också att det var trappan. Det var här faktiskt. När de var på väg ner så stod det liksom en stol som brukade stå i något av hörnen, här eller där. Som stod mitt i trappan så här, på ett jättekonstigt sätt. Och då blev de blev livrädda. Ja, så den flyttade sig. För den stod på ett ställe som den absolut inte borde stå. Mitt i trappan. Wow. Och det har jag alltså inte bott någon här mellan 87 och... 2020 så har det inte bott någon här. Här ser det så tomt. Så tomt.
Här på den här våningen så vet inte jag riktigt om någon har känt något. Nej, jag vet inte. Eller jag har lite bodde. Det brukade finnas en docka på den här våningen. En docka? En docka som är... den finns nu på Nyköpings museum, tror jag. Okay. Men en jätteobehaglig docka som vi brukade så här, jag vet, den var obehaglig den där dockan. Okay. Den ser skräckinjagande ut också. Mm. Men när jag var... vi tycker lite att de har flyttat på sig också, men jag vet inte vem det är. Det kan vara någon som har flyttat på dockan också. Men en gång, jag visar dig vilket rum det var. Var att dockan flyttade sig? Nej, en gång så skulle jag, det var lite konsert här i huset. Ja. Det var också på kvällen, men det var massa folk och lite sorgligt. Och den här dockan var i, den fanns i, vill ni inte jag ska tända den här? Nej, okej, okay, jag har lampa så det bäst inte. Den fanns i det här rummet. Ja. Det här rummet var som ett gammalt lekrum då. Det var lite leksaker och lite, det var andra möbler. Men den här dockan brukade sitta på någon liten så här leksaksfotölj, eller en så här potta typ. En pottstol med en potta i. Den brukade sitta här på den. Okay. Fast jag tror den här gången så satt man där. Ja. Och då tänkte jag... Den är pottstolen. Den är pottstolen, ser du? Japp. Jag får inte plats. Den satt på den där. Och så tänkte jag, nu ska jag filma den här jätteobehagliga dockan. Och då så blev det som... Och det är enda gången som jag har... jag filmade den och då är det som att det blev... Jag hade en bra telefon... Det var inget fel på min telefon, men det blev i alla fall... Det blev som störningar i filmen. Och det blev hackade och telefonen slängde sen av sig och dog. Jag var tvungen att ladda upp den igen. Ja, det är konstigt. Du har ju sparat den filmen. Och jag har sparat den filmen, så nu ska vi se den. Ja. Som också skulle ta kort på den här dockan och det blev verkligen störningar på. Det var som myrornas krig över. Ja. Ja, det är så farligt. Den dockan finns på Sörmlands museum och heter Kajsa. Och det var Måns docka, Mås som var den sista grevinnan som bodde på slottet. Jättefint där. Och sen, jag vet inte vad det är som kom där runt. Det är folk som har blivit lite rädda här annars också. Mm. Men jag har inga bra historier riktigt. Nej, inte jag heller. Jag har inte heller några historier. Men upp på tredje våningen, min syster som hon där nere. Mm. När hon skulle gå upp på tredje våningen. Mm. Jag vet inte, hon skulle väl hämta något eller vi har stora grejer där uppe. Och då öppnade hon dörren och då kände hon verkligen. Något kall vind typ. Så att hon vågade inte, hon gick ner igen. Mm. Och det vet jag ju som min svärmor och syskonen där, de fick inte gå upp på tredje våningen. Men när grevinnan var borta så smet de ju dit ändå liksom. Och då vet jag en gång så blev de verkligen inlåsta där uppe. Wow. Där den gick ju bakom. Ja, det är ja. Den är lite läskig. Mm. Men ja, vi går upp till den sen då. Ja. Här har ni någon stor sal, eller? Ja, det här är den största salen. Oj, oj, oj. Ja, vad fint. Mm. Och här är ju originaltapeter och ja. Originalbilbana. Ja. Det här är ju den Maud vi pratar om. Där. Okej. Maud Kronhjärn. Ja. Just det. Och hon var ju, det var henne, ska jag visa? Eller hennes mans mormor. Ja, okej. Ja.
och morfar. Så det, ja, så det är släkt? Ja, det är släkt. Mm. Och Måns, det här är väl Måns mamma? Ja. Och Måns mamma, Helena. Ja. Och Måns morbror, Jan-Karl. Okay. Och båda de, Helena dog ju när Måns var bara något år, eller två år kanske. Och Jan Karl dog väl när han var i 30-40 års åldern, så kanske när Måns var, jag vet inte, 6-7 år. Och här är deras mamma, alltså Måns mormor. Så Måns blev alltså hemskolad här av sin gamla mormor, Ingeborg. Ingeborg Bonde. Ingeborg Bonde, hon fick tre barn. Så hon hade alltså tre barn. Mm. Och båda de dog ju långt innan henne. Oj. Och sen hade hon en pojke som hette Knut. Mm. Och han dog ju när han var bara 2-3 år. Mm. Så det är väldigt, eller så här, det var ju väldigt tragiskt. Väldigt tragiskt. Och hennes man dog också. Hennes man dog. Och den här grejen hon har på huvudet, det kallas just för enkelsnibb. Okej. Okay. Ja, det finns en låda där uppe på vinden med enkelsnibbar. Mm. Jag har lite sorg. Ja, just det. Ja. Så det var nog inte så muntert. Nej, det var tragiskt. Ja, det var tragiskt. Verkligen. Mm. Och där hänger ju Ingeborgs svärfar. Ja. Det var den här första Åkerjägg som då är släkt med oss. Ja. Ja, var det han? Det var han som satt och satt med djävulen. Eller? Det kanske det var. Jag vet inte riktigt. Men... Vad är det för stor? Han satt, det står i alla fall i den här boken som finns, och så kommer jag inte ihåg exakt som förut. Men då står det att han satt och, han var sträng mot sina, han var väldigt sträng mot sina barn. Står det, och han satt och läste på kvällarna, och då så hade han med sig, då satt han med sin revolver och två groggar. Och då så skojade folk, eller då sa folk att han satt och satt med djävulen. Ja, han sa det. Det var ett sånt. Mm. Så det var inte bokstavligt talat. Vet inte. Här är ju en gång. Ja. Okej, ja. Okej. Ja, sen är det Johan Sebastian. Jan-Karl. Jan-Karl, ja. Alltså det är mycket släkt på väggarna då, i stolen. Ja. Den här spiraltrappan är många som... Och så här, vet jag inte, jag kommer inte... Jag behöver bara... Jag kommer inte att vara i stolen. Men det är många som tycker att det är väldigt obehagligt här. Men det kanske bara är som ser obehagligt ut, men många som tycker det är läskigt med den där trappan i alla fall. Jag kände lite om jag aningade när jag gick in här nu, att det blev lite konstigt. Jag tycker det är läskigt. Nej, men vi är inte så rädda av oss, men man brukar känna ibland. Ja, att det känns olikt. Ja. Nej, jag har inte känt något. Jag känner ingenting sånt. Nej, men alla är lite olika. Hur, ja. Har vi inte känt efter kanske? Och sen kan man inbilda sig också. Man... Här inne tycker jag också att det är läskigt. I den här korridoren tycker jag att det är obehagligt. Ja, det är här faktiskt många som tycker att det är läskigt. Men sådana här gamla korridorer, det brukar ju vara för sådana tjänstefolk och sånt, eller? Ja, jag vet inte riktigt. Jag har varit på andra slott, och brukar det vara de små ställena, där springer tjänstefolket. Den här dockan, den här läskiga, den här obehagliga dockan jag pratade om, vet jag. Den har varit borta, och sen så har vi liksom letat efter den, inte hittat den, och sen har man hittat den i något av de här skåparna. Nej, shit. Ja, och det kan ju vara någon som har lagt den, men det är skumt alltså. Det vet man inte. Ja, tur att dockan var borta då, kanske. Ja, det är lika. Det kan vara. Men om vi går upp på tredje våningen, ja, där har vi ju folk. Går bra då? Ja, det är bra. Jag skulle aldrig gå upp. Jag skulle aldrig falla mig in att gå upp på tredje våningen själv. Nej. När det är mörkt i alla fall. Nej. Den här var väldigt fin, eller? Ja. Mycket historier. Med svärd och... Ja, här fanns ju världens vapensamling, silversamlingar. Men det såldes ju på slutet på 80-talet då. Ja, just om det hade militärer också. Men in här har vi ett biljardbord. Och ett jätteläskigt piano. Ja. Taffe! Det är superspötigt. Ja, man ryker.
ryser typ man hör. Det är inte det, du har inte spelat av sig själv. Ja, det är riktigt. Ett snokerbord. Men den här tavlan där man skrev upp resultatet, det vet jag de sagt i alla fall. Min svärfar och svärmor och så, att de hade ju turnering här och sen gick de ner och det var verkligen ingen här och sen hade det ändrats på tavlan där. Farmor berättar, flera gånger hon berättat någon historia om att de hade bråkat. Jägarna var här och spelade biljard eller snooker. Och de tjafsade om resultatet på något sätt. Och sen så gick de ner och då så hade det ändrats i de resultaten. Så det kanske borde ha varit. Måste vi prova att skriva någonting sen? Ja, det finns. Ja, kom ihåg det. Det är din kusin som har hittat i alla fall. Vi skriver våra resultat där sen. Farmor brukar ju berätta också, för hon bodde ju ändå här på riktigt, eller bodde när hon var liten. Hon brukar ju berätta om dörrar som öppnas och så. Hon är ju helt övertygad om att det är. Eller liksom hon har... Och här blev ju barnen inlåsta. Ja, det här på den här planen. Ja, det här som de blev inlåsta. Ja, så var det. Här har vi tyvärr den snyggaste kakelugnen i hela huset också. De här rummen, det är ju fullt med skräp, men i det där rummet kommer ju spiraltrappan upp. Ja, det är där den kommer upp. Okay. Ja, men den dörren är ingen nyckel. Ja, det är dörren, okej. Ja, så tyckte ni ska fortsätta ända upp på vinden? Ja, det tycker vi. Det tycker ni, men ni har ju... Vi hörde någonting om några barnrum där uppe. Va? Som Danne snackade om. Var det inte den, sa han? Ja, Vad var det, sa ni? Ett barnrum. Och sen var det någon arbetare som hade sett någonting där uppe, eller vad var det? Ja, det var ju någon som heter Albert som hade ju gått upp. Men något barnrum vet jag inte, för vinden är verkligen vinden. Eller kanske det var på det här planen, eller? Här inne, när jag pratar med min svärmors brorsa då, så kallar han de här rummen för kavaljersrummen. Och kavaljererna, det var alltså de män som, eller unga... Unga män som inte var med i fideikommiss, utan som inte var äldsta sonen helt enkelt, som inte hade något ärva. De fick ju åka runt och bo och försöka ragga och så vidare. Skaffa ett gott parti. De bodde så här då, tror jag lite grann. Så här är egentligen bara vanliga typ gästrum. Men jag vet att mina kompisar har varit här, de har tyckt att det har varit jätteobehagligt, några i alla fall. Som haft så här obehagsupplevelser, och det förstår jag verkligen. I ett rum här borta. Och liksom bara, vi måste ut härifrån. Här är det alltså högre. Den stora salen där nere, den vill man ha lite högre i tak. Ja, så därför är det så här. När man har på tredje våningen. Ja, det är det här med kistan. Varför står det kista där? Ja, det kan jag förstå. Det är inte jag som har ställt dit. Nej, det är inte säkert det är en sån kista, men jag vet inte. Jag har ingen aning lite konstigt. Det här är verkligen gamla grejer här. Ja, och en liten gunghästar. Gunghästar, ja. Eller med djur. Ja. Vargnät. Jaha, fångar man vargen med det? Ja, det vägkorsningen en bit bort där heter just Vargtorget. Samlades man då. Ja, jag tror Erik har snackat om någon vargkors. Ja, det är det. Vargtorget. Ja, det han menade. Det är vägkorsbarget. Fan, varje gång man åker så stannar han och säger, här ska jag berätta något. Ja, det är Vargtorget. Ja, det är säkert bra. Ja. Lira, var är du? Ja, så där är du, ja. Det är ju ett gamla rum. Det är klart att kanske tjänstefolk bodde här också. Ja. Jag vet faktiskt inte. Jag tror här är också lite tryckande känsla i kring här. Jag tror det är konstigt. Ja, det är det verkligen. Ja, här ligger ju gamla, och det finns gamla kuvert som liksom Ingeborg har sparat där. Blommor som barnen plockade 1800. Gamla kläder. Jättegamla. De har ju sparat ju allt förr alltså. Ja. Barnen har så mycket rum också. Då vill man väl inte slänga. Nej, det finns jättemycket kläder. Här är nu också. Jag vet att det finns en kartong med så här. Vilket konstiga vantar. Det är nog
Är det här så här vargskins, så här kuskvanta? Ja, okej. Och väntade på... Stod och väntade i flera timmar. Ja, det kan man behöva som här. Jag vill nästan inte gå först. Ja. Man kommer inte ut genom den dörren där borta. Mm. Ja, det är mycket historia i de här lådorna. Ja, och sätter man sig ner och börjar rota, man kommer ingen vart. För man måste öppna varje liksom och bara titta. Jag har till exempel hittat 3 guldtänder. Jaha. Så lite emalj kvar. Äckligt. Ja. Och de här kläder finns också. Ja. Spännande. Ja, vi hade någon vind där uppe som var... Nu skulle man ju haft en riktig ficklapp. Han Danne där nere, han känner av ganska mycket. Han kände jättemycket. Ja, det gjorde han. Ja. Han är jättekänslig. Mm. Och så säger något till vårt medium inte kunde följa med. Ja, jättesynd. För han hade verkligen kunnat få fram grejer. Det är ju väldigt mörkt här uppe, för det finns bara en lampa. Ja, men... Och tofflor hade ju inte varit fel för er. Nej, det är lugnt. Ja. Men det är som sagt var stort. Det är hela... Ja, stort. Ja, det var inte så stort, trodde du. Men det är det. Det är stort hela vägen där och hela vägen där. Och alla murstockar kommer upp i alldeles fantastiskt. Det är väldigt vackert. Och jag tycker också det är. Men det är väl lite varning att gå runt kanske. För det kan finnas både glas och gamla spikar och skit här. Men vi får väl... Jag vet inte. Barnvagn eller? Tillverka på. Ja, det är nog gammal barn. Man kanske kan ta upp skorna och ha skorna här uppe då. Ja, men absolut. Det är inte så kinkigt att gå med skor heller. Bara de är någorlunda. Inte. Nej, men jag tänkte där nere behöver vi inte. Men här kanske man kan ha skor. Om det är någon glasbit. Ja. För vi kommer gå helt i mörker så. Jag går ner. Nej, men vad var det som hände här? Det var någon som blev skrämd där uppe. Ja, var det Albert som gick upp här? Mm, du måste ha så har vi diskuterat. Vi kommer inte ihåg riktigt, men det går att ta reda på. Men vi vet inte om det var... Ända hit. Om det var vinden eller om det var tredje våningen. Men jag antar att det var vinden. Och det var den gamla kusken som jobbade här. Mm. Som var jättegammal, tror jag. Han var först kusk när... Ingeborg hade stället. Och sen så tog han över liksom bilarna och hade ansvar över dem. Mm. Så han hade jobbat här liksom hela sitt liv. Han var jättegammal och var den som hade så här koll på allting. Mm. Och det var kanske vinden. Han skulle upp och hämta någonting på vinden. Mm. För han som visste vad allting var. Och när han kom ner så hade han varit blek och sagt, dit går igen. Men han berättade inte vad han såg. Nej. Jag kan också uppe, nu sa jag sen, men på tredje våningen också står också en drag med så här stolar. Ja. Vi brukar, ibland när vi var små och ibland när vi blev stora, det här var min 30-årsfest. Ja. Också så lekte vi en lek som heter sardinleken. Ja. Vet ni vad det är? Nej. Det är som kunna gömma fast det är baklänges. Så i... En gömmer sig. Och så går man i en klunga. Och hittar man den som har gömt sig så ska man i smyg avvika från klungan och gömma sig bredvid. Så en gömmer sig, alla letar. Vi gömde oss inte då i en klunga. Eller letar inte i en klunga. Men man märker, när man går och letar så märker man ju att folk försvinner. Till slut är man bara någon kvar. Man ska inte prata med varandra eller... Men då var det en kille som gömde sig uppe på tredje våningen. Och han var jätterädd efteråt och sa så här, jag var inte ensam. Jag tänkte, hur känner ni när ni är i huset? Känns det otäckt eller känns det snällt? Mamma är ju en non-believer. Hon har ju skrämt bort det. Ja, men det är bra. Jag har inte sådana känslor. Men jag vill inte vara själv. Nej, okej. Det var nog på andra våningen, tror jag. Det var nog på andra våningen som grannar till oss verkligen såg och hörde, va? Någon som... De bodde då i det lilla huset som står istället för den flygeln som borde stå där. Det här lilla röda huset, för de är på att renovera sitt hus. Så de bodde där och då tyckte de att det smällde i porten flera gånger.
Så de kollade ut och tänkte att det var, och det var nysnö, så de såg inga spår. När de tyckte att det smällde i porten, så de kollade ut ett par gånger. Och en av gångerna så såg de någon som gick tydligen på andra våningen. Men det såg ut som någon som gick med en lykta typ, från ena sidan till den andra. Och då var det tomt där? Då stod det, ja då var det helt, helt tomt och tomt. Och låst. Ja, den är häftig. Har katten reagerat på någonting någon gång eller? Nej, jag tror inte det faktiskt. Eller? Min stora syster har en ny hund som hon säger är jättecool. Och det är samma rum som jag sa här nere, där borta, som jag tycker är det läskigaste rummet. Här nere i alla fall. Nej, men, att hennes hund hade börjat skälla där utanför arkivet och inte velat gå dit. Okej. Det är lite intressant. Jag brukar känna av. Ja, vi har haft hundar också, men nej, det har jag inte tänkt på. Då har det i så fall varit grävlingar i trädgård. Ja, den här var gammalt. Ja. Det är gammalt, ja. Riktigt gammalt. Ja, det är ju häftigt. Ja, det här var riktigt gammalt. Ja, det här är jättegammalt. Här. Och här hade de ju då, här ligger ju fortfarande liksom syltat och saftat från 40-talet. Ja. Ja. Söt upp någonting ikväll? Nej, jag tror inte det. Du kanske blev berusad. Mig. Nej, jag blir inte så sugen på det. Det ser god ut. Ja, kantareller. Kantareller? Ja, det är en kantareller. Ja, men det var det, eller? Vad sa du? Det var klart, eller så? Ja, nu är det klart. Och tacka så mycket för jättebra genomgång. Det var jätteduktigt. Under rundvandringen fångar kameran upp tre märkliga ljud som möjligen skulle kunna vara okända röster, nämligen ERF. Lyssna och bedöm själva. Elektroniskt röstfenomen, ERF, är ett påstått paranormalt fenomen som kan uppkomma vid inspelning på diverse inspelningsmedia. Jag visste om du hade militär också. Men in här har vi ett biljardbord. Okay. Som har haft så här obehagsupplevelser, och det förstår jag verkligen. I ett rum här borta. Och liksom bara, vi måste. Spännande. Klockan är 21:23. Då har jag riggat upp i källaren. Så nu har vi en kamera som filmar här. Ja, den filmar i mörkret här. Så nu har jag en... Sen har jag en kattboll här. Och en pingisboll. Så, nu har jag placerat en kameraövervakning här i biblioteket. Så jag har en kamera som filmar här. Som filmar mot det här.
Klockan är 21.48. Så då, nu har vi gjort klart det med... Ja, nu har vi lagt ut lite prylar. Kamera... Då börjar man här. Ja. Här ligger Sackepodd och så ligger en kattboll. Exakt. Det är på våning 3. Ja. Och båda är instrument. När man vidrör dem så kommer de börja blinka. Ja. Mm. Vi kan ju ha det så här. Och här uppe, biljardbord. Det har en Sackepodd. Så att då den rörelsedäckar där, va? Ja. Och sen en kattboll där. Ja. Nej, det är pingisboll. Pingisboll. Ja, där. Pingisboll. Ja. Så det är de tre sakerna där. Ja. Här har vi en rörelsedäckare. Han står där. Så kommer tända som något går förbi. Ja, och så har vi ett rum in till vänster här. Mm. Som man kan ta. Och så ligger en pingisboll där. Ja. Sen på vinden så har vi... ligger bollar här uppe. Sen har vi mitt nya spökverktyg som står här. Som vi ska prova lite grann. Och vad heter den då? Jag har inte döpt den. Nej, du har inte döpt den. Nej. Men den mäter statisk elektricitet. Ja, och EMF. Alltså elektromagnetiskt fält. Ja. Här är mycket grejer. På det här planet. Första... Nej, det här är andra plan. Det här är andra plan. Här har vi grejer. Här ligger en kattboll på stolen. Ja, och där har jag en till utav... Det här är mitt nya spökverktyg. Statisk elektricitet. EMF. Mm. Här är en tennisboll. Ja. Ja, alltså rempodd. Och en pingisboll. Och en pingisboll. Sen har vi på vinden. Här har vi kattboll, pingisboll. Och här är ju den här som jag byggde. Det sitter tre stycken innehåll från en kattboll på den här. Lilla pucken här. Ja, och en pingisboll där också. Ja, där också. Här, det här rummet är häftigt. Kolla kistan. På den står en Sackepodd. Och här på hästen ligger en kattboll. Uh-huh. Och här på bordet ligger en pingisboll. Det var väl bara det där. Mm. Och sen där nere, jag la ner i det bättre barnrummet där hon hörde barn. Ja. Där har jag lagt på en gunghäst, jag har lagt ett instrument. Ja, just det. Så då har vi allt. Och sen hade du någon kamera någonstans. Ja, i källaren. I källaren. Ja, ja. Så nu ska vi... Ja, snart börja gå runt då. En kommer sitta här och två kommer gå runt. Och där ligger en pingisboll, en kattboll och en ringklocka. Ja. Yes, nu börjar spökjakten här och ni är först ut. Jajamän. Erik och Spirit Boy. Jajamän. Var ska vi börja då? Ni kommer börja källan och planet. Där har inte jag varit. Så de får tvärsla ut där, de två. Mm. Mm. Sen kommer det ända upp och sen fortsätter jag med det här planet. Blir mm. Ja. Och sen blir nästa, ja. Sen går vi plan för plan. Får jag? Ja. Men jag har sett mig vid avvakningen så lämnar jag välkommen till Erik. Jaha, ska vi gå in till barnrummet först då? Ja. Kolla läget. Stäng du på den här? Här är den bara varm. Om jag har någon här inne, kom och ta på den här gröna lampan här. Eller så tar du på den där röda lampan. Har vi någon liten barn här inne? Finns det barn här inne i det här rummet nu? Kom fram till den här lampan som lyser här på golvet. Eller den röda lampan där i sängen.
Eller göra ljud här inne. Knacka i väggen. Eller i golvet. Ganska höga värden här inne, 25. Med eller 23. Kan du tända lampan här inne? Du har gjort det förut. Försök. Försök att skrämma oss. Till 34 igen. 35. Det är dåligt med luft där inne. Ja, skor det inte. Ska vi kolla den här... Barometer. Mm. 1004,2. Ska vi... Vi går vidare. Barometer källa. Mm. Lite creepy. Ja. Kolla där. Vad har man haft dem? Ja, jag provar här då. Ja. Bort fången här inne kanske? Det hänger såna här krokar i taket. Har du suttit fast här? Vänta, bara tyst ett tag. Jag tänkte höra. Nej, det här är så... Alltså, jag hörde också någonting. Alltså, precis innan du sa det. Mm. Så här. Är du här? Nej, det är så också. Kom hit, till oss. Vi tyckte att vi hörde dig förut. Kan du göra det där ljudet igen? Åh, magen, 40. Magen som heter. Filma gaggemattan. Nu är den uppe. Nu får han spel. Det där är jättemycket. Han står nästan på 50. Är det du som står där? Kan du få honom upp till 55? Över 50. Han gick ner igen. Han var uppe på 40, nästan 50. 48 var han uppe på. Kan du göra ljud här? Jag tycker det är ganska lugnt här. Ja. Vill du plats på den här då? Jag ställer tillbaka. Ja. Ni var nere i barnrummet. Barnrummet, där var det jättelugnt. Det hände inte någonting. Källan. Eller ja, det var dålig luft där inne. Ja. Kollar du med dig på barometern?
Ja, ni skulle kolla hela tiden. Ja, den är uppe på 1002,8. 1002,8. Ja, den har gått upp. För den var 96 någonting. Det var jättedålig luft i barnrummet. Ja, den har gått upp. Mm. Och sen var vi ner i källaren. Och där, lite vibbar, men inget... Nej, det är rätt lugnt. Och den här gick upp till 50. 50, och den med eller 23. Ja. Ja, men det... Nu ska vi köra den här planen då. Ja. Och du har han berättat om den här dockan så att den ligger bort ju. Ja, så det har inte jag varit. Nej. Vad var det? De hade en docka som satt i en stol och den flyttar sig. Så de hittar den i ett skåp. Och... Finns den dockan kvar? Nej. Nej, den är på museum. Precis. Okej, okay. Sörnas museum. Men stolen de satt i kvar igen och den är lite creepy bara. Är det stor stol eller? Nej, en liten barnstol. Okej. Okay. Nu glider vi in här. Och... Jag ska ju ta fram den här barometern direkt och kolla, för ni har ju fått att den har gått upp lite. Så nu får vi kolla för kameran, det står där. 1003,3. Det är rätt mycket. Mm-hmm. Är det? Jag vet inte. Men det kanske är med blåsten här. Vi får se om den rusar iväg där. Men den gick i alla fall upp från 96 någonting. Ja. Här är den här lilla stolen. Är den här? Mm. Så jag tycker nästan att vi... Ska vi sätta oss? Vi stationerar oss i rummet lite. De tyckte väl att det hade rört sig också, när dockan. Ja, just det. Tyckte de så. Mm. Det ryser faktiskt lite nu för dig. Jaha, har vi någon här? Jag heter Daniel. Jag heter John. Och jag heter Erik. Som du ser här så har vi massa gröna lampor som lyser. Om du vill så kan du ta på någon av dem. Eller gör du ljud här inne? Jag går över till UV-belysning. Kan du få klockan att ringa? Öppna någon dörr. Klinga dina glas. Daniel, jag fick sån här spindelvävsfönster bara. Tänkte du? Ja. Är det här nu? Ställ här också. Precis som Husby bruk. Nej, den här. Husby sätter dit. Kan du komma och ta på mig här? Sitt här ryser. Ja, jag också. Ja, jag känner kyla här. Fan. Vad fan är det? Kan du komma och ta på mig här? Fan. Creepy. Kolla mina armar, vänta. Ja. Ska du filma, filma? Sluta oss. Ja, kolla. Det är liksom... Ja, det är gåsigt. Känns det? Ja. Fy fan. Kolla, jag är jättefan. Nej, 23. Finns energin och dockan i det här rummet? Är det det vi känner? Om du finns här, kan du gå till den här mätaren jag håller upp här? Eller den Danne håller i handen? 32, 34, 35. Jag är här. Jag är ingen rusare. Mm. Sitter du där i stolen nu? I den lilla stolen? Är du här? Här är det ryssen alltså. Ja. Är det nästa rum där den här barstängen står? 1003,5. Har den ökat då? Eller? Ja. Ja, den har ökat eller hur?
tar du vägen? Får jag sätta mig här? Om inte du tycker om att jag sitter här så får du putta av mig från stolen. Ser du något konstigt i världen, Karl? Nej. Elementen lyser ju. Ja. De är riktigt varma. Ser man det? Nu var det. Speciell känsla här inne, faktiskt. Ja. Men det är kul att andra tre kände samma. Det var jättemycket också. Nu känns det lugnare faktiskt. Mm. Det var ett tag där. Efter jag sa att den här spindelvävsgrejen. Fortsätt eller? Mm. Nu kommer vi in här i nästa rum. Vi ska kolla den här svarta som blir rätt. Men det är vårt. Det ser ut. Det ser ut som att stå här. Ja, men jag tänkte som är... Som har varmt där nu. Element måste man... Lys ut. Nej. Har du inte element där? Ja, det vet jag väl. Men det är liksom... Ja, det här är man får kolla. Det är ju köks eller så här. Ja, här kan vi gå in. Ja, för här som det är lugnare. Tar du med EMF-erna på bordet? Fy fan, här var kallt. Visa er för oss. Jag har något ljud här inne. Tacka i väggen. Gör så här. Tyckte jag hörde någonting här ute. Någon... Någon röst eller vad hörde ni? Ja, typ. Ja. Kan du göra det här ljudet en gång till? Iskallt. Här är det skitkallt. Ja. Jag vet inte om det... Vad står det i värmekameran? Eller är du kallare på dig? Jag kollar. Jag ser det här. Jag står och kollar. Här är det. Jag känner här. Det är öppet bakom dig också. Ja, nej. Är det samma temperatur i rummet? Ja. Nu ändrar det, så nu ser vi temperaturen. Men den stämmer inte riktigt. Mm. Den visar lite för högt, tror jag. För det är fan inte 18 grader här inne. Ja. Du är lite kyligare, va? Ja. Nu är det där igen. Det är så här svaga. Ja. Ja. Vi vill kolla lite här då. Är du här inne? Kom och ta upp den här gamla lampan. Jag tyckte den här blinkar till när jag kom ut här. Här kändes det ganska lugnt, va? Mm. Ja, det jävla dockrummet där var, ja, det var jävligt konstigt. Kommer vi ut i stora salongen här. Ja, salongen.
Kan du visa dig i spegeln? Bakom mig. Jag sitter en spegel där. Och så sitter en spegel där också. Bollarna ligger kvar, eller? Ja, den märker jag. Över till UV-lampa igen. 25 grader är det nu. Ja. Det är lite skillnad. Det är 7 grader skillnad. Den här spegeln då? Och kolla, man ser texten. Ja. Kolla på här. Vad är det för märke? Volvo. Den här var lite... Kolla den här. Vänta så. Ser du? Lys på den här till. Det är... Devil. Inte vara rädd för oss. Vi vill bara prata med dig. Geiger är 21, så den är lägre än average här. Han är ganska imponerad. Han var ju upp 50 där nere. Det är sjukt. Ja. Men det sen beror på vad det är. I källan? Ja. Ja, men det kanske är något gammalt skit. Ja. I mark. Jag tror 50 är någonting max vi har haft uppe mm. Med den här stenen. Ja. Men det är så svårt. Det kan ju vara det här. Det är så kan jag vara... Ja. Men det kände Erik och jag av den där ja. 50. Men alltså, vi sa ju att det kändes konstigt. Ja. Så då vet man ju att det måste vara trögt om man känner av det. Men här kändes det ganska lugnt än så länge. Ja. Mm. Det är en lampa här också. Jag tror... Det verkar som folk kände mer på den sidan vid trappan där. Hon sa att flera av hennes kompis tyckte den här trappan var obehaglig. Men för här när jag gick runt med tjejerna. Ja. Vet du, jag kände någonting i bröstet ja, när jag kom in i det här rummet. Här inne. Får se. Jag sa att det känns obehagligt här. Ja. Det känns tungt. Mm. Det kände jag faktiskt lite nu också. Ska vi kolla tryck här då. 1003,5 är det här. Det är ungefär samma. Visa det för oss. Kolla, den där tar den också lite. Den som står där till höger. Vi ser något så handavtryck. Alltså. Ja, det gör jag. Vad fan är det här? Kolla de här. Jag har lite problem med andningen faktiskt. Är du här inne nu? Vissa rummar är ju andra. Försök att få igång våra verktyg här. Ta på dem. Ta på så här. Kolla. Prova att göra så.
Jag glömde ju kattbollen igen någonstans. Det här är så spännande, så det är bara att vara vaken. Alltså. Ja, men det är inte så ofta man får chans på så bra ställen. Kom och ta på den här kattbollen. Den här runda bollen, genomskinliga. Om du tar på den, då ser vi att du är här. Och då kan vi börja prata med varandra. Eller har du något annat sätt vi kan prata på, kommunicera? Känns tungt av oss. Ja, jättefaktiskt. Vi knackar lite grann. 1000 av 3,6, det har gått upp en sån här minienhet, men... Jag vet inte... Det är lite yr här inne. Är det du som påverkar oss här? Jag tror att det har varit... Jag gick upp på grönt ett snäpp på K2-märmen. Den gick av? Vad sa du? Gick den av? Ja, jag tyckte den gick upp ett... Jaha. På grönt. Hur lägger de där då? Det lyser. Har du varit rysande? Mm. Ja, kanske är något där. Lysa för oss när... Vet du vilka det är som är på fotografierna där? Kan du ta på de där gröna lamporna som ligger där i sånt fall? Är det någon du känner? Sluta värma kameran då. Det är tungt. Det är tung luft här. Ja, det är sjukt att alla känner. Ja, något konstigt är det. Då har vi två lite hotspots här nere, i alla fall hittills. Det är med lilla barnstolen och här. Men jag tycker att det här borde... Läs farbror vara. Ja, man tycker det. Man satt här och läste böcker och rökte pipa liksom. Ja, som ni fick på Jädersbruk där med böckerna. Ja. Bara säg stopp för en bok. Ja. Stopp. Ja, det måste vi prova sen. Det är helt sjukt. Ja, har vi någonting här inne? Jag tror som 3,7 eller? Den går lite sakta uppåt. Ja, just det. Sovrum, nej. Ja, här är det jag tycker här. Tryck i huvudet. Så, tryck i huvudet? Ja. Ska vi se om du känner eller ser någonting på, vet du, på den här, va? Jesus. Nu säger de att de har tryck i huvudet. Mm. De är samma som i andra rum. Ja, det. Ja. För där skulle man väl bara att den gick upp till typ 1,5. Ja, det är bra. Mm. Passerar det en skum känsla inne? Där han är. Kan du ta på någon av de här gröna lamporna som ligger här? Fortsätter då. Kolla den där korridoren lite. Vad ska vara om korridoren? De hade hittat dockan, ja, i ett skåp. Ett av de här skåpen. Men sen var det var mer grej. Fan, det var någon mer, eller hur? Var det inte att folk hade känt skumt där? Jo, i den här korridoren. Har
Han har känt obehag. Som i det där spiraltrappsrummet där. Här är ju nattoskåpen här. Samma lufttryck här. Och just den där avfallet. Varför tänds den nu först? Den liksom tänds när vi... Ja. Lite fördröjning. Jaha. Ja. Dockan. Den hittades i någon skåp här. Kan du knacka på det skåpet? Där dockan gömde sig. Det är någon som pillar mig på örat. Här på dagen. Det vänstra från din. Jag känner fortfarande. Du har mot mig mot den du har. Ja, mätan. Mätan är. Här är vi Danne. Hur försvann det? Hur kändes det? Ja, typ som... Det brukar göra oss. Alltså spindelvävskänsla. Ja, det känns lite mer. Kanske. Lite mer, ja. Mm. Tror du på mig här nu? Nu fick jag se på armarna. Ja, du fick det? Ja. Alltså, det är jättemärklig känsla. Lite som elektrisk grej på armarna. Titta. Jag vill se vad det går med. Var det för mig nu? Är det energi från dockan eller vad är det för någonting? Samma lufttryck då. Jag är ju samma. Jäkla märklig känsla. Det var som så här... På armen igen. Ungefär som där inne. Eller det var mer elektriskt förra gången som spindeln lät. 130, nu kommer upp till 30... 31. Ja, den här delen också lite. Mm. Då har vi tre rum nu. Ja. Som är bra. Eller så här, annorlunda. Jag har nog på 31 igen. Ja. 30. Min man. Ja. Jag måste gå och kissa. Jaha, rum tre då. Då lämnar vi Erik här i framvakningen. Och du har fått en walkie-talkie. Yes. Vad var det du ska säga? Vad var det? Rödluvan till bergen. Ja. Åh, här! Har du kommit upp här då? Ja. Åh, fy fan. Börjar vi någonstans då? Mm. Jag går upp i kistan. Vi går i kistrummet och börjar där då. Här vet jag, jag har också lite skit. Mm.
Kan du visa det för oss? Vi har satt ut massa lampor. Ta det på någon av dem så ser vi att du finns. Finns du här? Som har legat i den där kistan? Kan du göra ljud här inne? Gör något ljud. Alltså jag tycker jag har röstat. Kappa. Är du här inne nu? Första kontakten ikväll. Kan du ta på den röda mätaren också? Var det du som? Ja. Kan du ta på den här kattbåden en gång till? Nu vet du hur du gör. Okej. Okay. Om jag går tillbaka till skift då. Om jag knackar på den här skiften länge till. Kan du göra någonting tillbaka på? Ta på den här bollen igen som blinkar. Jag hör röster. Ja, det kan du ta om vad det heter? Nu är det röster. Ja, hör du det? Eller är det fåglar ute? Det är fåglar, de är inte på natt. Det var där, dit åt alla fall, kändes som. Kan du säga det där en gång till som du sa? Intressant, det har varit röster två gånger som ja. Kattebollen där. Vi står till, lyssna lite grann till. Om jag kan locka det sig. Typ som ett sår, så här, lite. Ja. Nu hör du det igen. Ja, jag hör det. Men nu var det här från här. Jag hörde faktiskt inte bort det kommer. Och Kattebollen. Hej, hej. Och vi står helt stilla. Kan du ta på det? Gröna lampan också. Vi hör röster här inne. Kan du prata lite högre? Jag tycker rösten pratar inte som det från det här rummet, men typ... Nära. Nära, uppe kanske, eller? Ja, uppe. Och där ligger inte nära hus direkt. Nej. Ligger på vissa lite.
Vi kollar här då. Vad är det här då? Det är förråd, förrådsrum. Mm. Här hade jag övervakning att ta i början. Ja. Så vi ser om... Här kände jag lite... Jag kände märkligt lite tryckande känsla. Det var strax förråd och en massa konstiga grejer. Lufttryck. 1003,2. Till lägre. Nej, men det... Logiskt ligger med röster. De ligger ju så där. Ja. De som är här och de är två våningar ner på andra sidan huset. Ja. Vi ska inte kunna höra. Nej. Jag lyssnar en gång till då. Kan det vara någon gren som gnider mot några rutor eller något sånt där? Det låter faktiskt som fåglar. Kanske är fåglar, men kan man locka med? Fast... Åh, oh, det är fåglar. Visst är det? Det är fåglar. Ja, då är pajar. Ja, det var fint. De jävla nattfåglar som är ute och flyger. Men kattbollarna var kul där. Mm. Vad skönt att de är ute nu. Ja. Ja, de låter ju som fan. Ja, men det låter, det lät typ som... Ja, i början. Ja. Är det traner som håller på, eller? Samma som ett traner. Ja, traner. Jag måste hämta ett batteri bara till den här kameran, så jag kan filma lite där. Jag hade lite kontakt i den här. Jaså? Katthålen drar igång. Ja, men där såg jag. Båtfån ligger kvar. Ja, bra. Jag ska ha ett batteri. Jag såg katthålen där på bordet. Ja, nice. Kom och ta på de här myrorna som ligger här. Prova. Det är en skärm. Försvunnit. Där. Ja. Där då? Nej. Ja, då har vi fortsatt till det här rummet där Erik såg den här pälsen där. Ja, det ligger här gamla... Kläder. Handvantar. Ja, det var här. Den här tyckte han att den rörde sig. Ja, just det. Och där spelade han in ljud också. Ja, då ställer vi... Så vi får se...
upp till grejer. Det är lite creepy rum i alla fall. Ja. Ja, det håller sig runt. Ja, men det har gått ner lite nu. Ja. Såg Erik någonting, att den här ramlade ner, den här pälsen? Kan du ta på den här röda lampan om det var någon som puttade ner den? Smäll. Jag vet inte om det kom från trappen och upp. Kolla här. Så här gör jag. Prova toppen. Ljud. Någon som gick typ. Om du är där ute, kom hit. Korridoren typ. Va? Från korridoren typ. Kom in hit till oss. Du behöver inte vara rädd. Jag ställer... Och ställ den där ute. Jag ställer mackapär här. Ja, så. Jag ser. Jag ställer den här. Prova att ta på den. Alltså ibland hör man, det låter liksom som så här. Ja. Låt något gå. Var den här? Ja, den gick av. Du har ingenting mer än den. Nej. Ja, walkie-talkie. Ja, det var nog den. Åh. Jag tror det var kanske, var den nära den eller? Nej. Nu hörde jag tre steg någonstans. 23:34. Åh, det där lät som fotsteg. Det måste ha hört på kameran. Ljud. Hallå? Där är katten. Nej, där är vi in. Nej, där har vi. Där har vi. Inte helt bekväm. Nej. Det här är lite creepy när man ritar. Men vi ska rita någonting här nu. Ja. Ja, vi ska skriva... Här var ju en liten story att resultatet ändrade sig. Så vi skriver våra namn där. Har vi någon sån penna? Där har vi lite. Ja. Skriv Danne. Skriv John. Erik. Ja. Så ser jag om det ändras nu. Skulle vi in där? Ja. Dan ser jag 3, John 1, Erik 1. Mm. Eller Erik 2. Den här gubben är lite krypad. Ja, han ser lite ut som The Devil. Ja.
Ja. Ser du någonting där? Ja, jag tänkte jag sa. Var det kameran också? Ja, just det här är trappan. Den här, du vill ha ner folk, känner obehag. Så det här rummet skulle kunna vara konstigt också. Hör du? Klockan. Sitter du här vid bordet nu? Lufttryck. Den här bollen vi lägger där, det kan du röra på. Det kommer att lysa sådär. Putta på den. Ordentligt. Så. Vad är det? Inte ute. Det är från korridoren igen typ. Fint. Mm. Det är lite konstigt ljud från korridoren eller typ. Ja. Smyger du runt här tillsammans med oss? Om du gör det så får du visa dig ordentligt. Geiger var nu på 9. Ja. Lite svårflörtad. Ja. Det är lite så random boll. Man vill ha mer än en sån. Man vill ha något intelligent. Ja. Att den går. Det här är bara lite. Att den går på flera grejer. Här har vi lite rum. Och det här känns lite konstigt, eller? Mycket bråte. Ja, här inne röst jag.
Har du känner av eller? Ja. Jag kände lite att det var ett konstigt tryck. Tusen komma tre komma två samma. Är du här inne? Gaj gick upp jättemycket mer. Vad gör du? Nej, hör du det ljudet? Hör du? Ja, hör du. Är du här? Kan du göra det ljudet en gång till? Ja. Om det är du som gör det där, gå till den gröna mätan bredvid. Det låter något som säger. Ja, det är det. Det gnisslar det typ härifrån här. Med ruta i handen. Ja, jag hör det här ute. Det är något som pickar. Det var nog naturligt. Ja, nu ändrar jag kameran lite där. Och se om... Det var lite lyckosamt förut. Att byta vinklar lite så här mitt i natten. Så. Ja. Vi går ner och gör det på plan två också. Och sen kollar vi med Erik om han följer med högst upp. Precis. Perfekt. Men nästan ska rulla. Ja, det vore häftigt. Vad sa du för kul? Ja, så det var ju kattbollen då ja. Som jag såg uppe. Men det, jag har ju hört lite här nere, alltså på den här våningen. Ja. Jag har hört steg två gånger. Har du hört? Men jag vet inte om det är era steg man hör, för det hörs rätt bra. Ja. Men två gånger hörde jag steg. Vart och vilka håll ifrån? Svårt att säga, men det lät nästan som det var från den här våningen. Cool. Alltså, okay. Vi hörde steg i korridoren. Ja, alltså, typ släpande. Så här. Och det var flera gånger. Ja, men ja. Nästan så också. Alltså, typ tre steg och sen fem minuter och sen ja. Tillbaka tre steg ja. Igen. Och sen kände jag att det verkligen var kallare här där jag sitter också. Wow! Så ja, det är bra. Ja, så att, och sen det sjuka var, jag hörde svagt som en speldosa. Nej. Som spelar. Alltså jättesvagt. Jag kan inte säga vilken våning det var på. Men jag hoppas det hörs i den här. Ja, jag sa det också. Ja. Och nu hörde jag svagt. Den är sjuk. Alltså, en liten melodi så här, jättesvagt. Ja, den är konstig så fall. Ja, det vore häftigt om det var... Är det någon barnrum på den här våningen? Ja, vart är den sängarna står? Men där... Den har vi inte varit. Ja, där. Ja, vart är det där? Det är första våningen. Medans Erik går iväg själv och testar en spökapp så testar Danne och John spiritbox i rummet med dockan. En spiritbox fungerar genom att skanna olika radiofrekvenser tillsammans med ett unikt högfrekvent syntetiskt brus. Där eventuella röster från energier kan höras och bilda ord och meningar. Dockans energi kvar i det här rummet. Vi får endast de två svaren på hela den våningen, så vi går upp till vinden. 1003,2. Men någon som har sett dig här uppe? Han blev jätterädd. Skrämde han? Kan du skrämma oss också? Prova.
Är du rädd för oss? Vi är inte farliga. Nu har vi tagit fram en maskin så du kan prata med oss i. Det är bara att prata in i brus så kommer du höra dig. Jag vill vara rädd för dig. Vågde du det här? Det är nästan som något stort. Det där mörka där. Ja, eller... Ser ut lite som att typ någon är framåtlutad. Ja, jag ser det. Ser du det där? Där. Ser du? Den är mörk där som liksom... Gå lite närmare den där. Gå närmare den sakta så ser jag om den... Jag ska bara... Om den ändras. Försvann det, tyckte jag. Ja. Nu är det inte kvar. Det var ju det där ljusa för bakom. Kanske var något då? Ja, för du såg... Ja, där var det. Jag såg det, exakt. Mm. Fan, där skulle man ju haft den här som spelar in bättre. Mm. Fan, undrar om det var någonting. Det är något svart som byter form. Alltså, det... Jag ser det. Det är som att det kikar fram. Ja. Och var helt tyst här.
just nu. Jag filmar lite så här. Jag ser ju nu om någon ställer sig bredvid. Kan du, om det finns någon här, kan du gå och ställa dig bredvid Daniel? Rinka här. Såg inte. Kom och ta på den här gröna rampan igen. Se till om du blinkar för att filma varje gång kameran. Ja. Kom och ställ dig här bredvid mig. Om du vet vem jag är, kom och ta på den här gröna lampan. Så här. Det är jättelätt. Kolla. Ja. Ja. Kanske går ni och börjar skicka folk själva. Ja. Det kanske jag börjar med att sitta där jag står. Ja, det kanske är det som är grejen. Jaha, nya planer här. Vi har ju inte fått så mycket kontakt. Nej. Det är lite så här, du är ju vidrörd och sådär, men ja. Det är små grejer. Ja, små grejer. Nej, men så vi tänkte, nu ska vi köra lite själva. Mm. Och det, jag och Erik börjar, så vi kommer ta varsitt rum. Mm. Och sen du kommer sitta och kolla. Nej, jag sitter här och kollar. Ja. Mm. Så vad vill du vara, Erik? Du får välja. Jag kan köra vinden. Ja. Mm. Så då får du en kamera. Yes. Lycka till. Tackar. Jaha, jag går till plan 3 då. God luck, boys. Ja, tack. Det var så kul. Jajamän. Ballongmannen. Det var så kul, ballong, ja. Är det någon där? Lite med varmkorn. Ja, jag ser att det finns då. Ta på den där röda igen. Jag har en liten grön lampa här också. Jag blir jätteglad om du tar på den. Det är inget farliga. Om jag kommer lite närmare där. Jäklar, vad ryser det här.
Jag åkte långt för att träffa er. Något var på den där gröna i alla fall. Så, nu är jag uppe på vinden här helt själv då. Och det är obehagligt. Är du här inne då? Finns det någon här inne? Jag håller fram en lampa här. Jag blir jätteglad om du tar på den. Det är ingen farlig. Jag är själv nu om du var rädd för att det var flera. Det är Dannes boll och en rempot. Och jag håller i gajermätaren här. Jag ska gå runt lite. Och här är John såg en skugga förut. Om du är uppe kan du komma fram till den här mätaren jag håller i handen. Det blir kallare. 27. Från 15 till 27. Ja, tack så mycket. Fortsätt då. Åh, vad kallt det blir. Shit. Så 13, nu gick det ner igen. Man känner verkligen när det blir kallare. Är det någon här uppe med mig nu? Ta på de där röda lamporna ute i hallen där. Det är inget farligt som sagt. Jäklar, det lyser nu. Det är sjukt läskigt här. Helt annan vibe när man går runt själv så här. Men nu hoppas vi får lite kontakt på det här sättet också. Du får klättra. Åh, tack! Här är vallen där, eller korridoren. Jag hör dig där, tror jag. Jag tar fram värmekameran så jag ser någonting. Jag har svart på sin fönstret. Jag går in lite här då. Hallå! Här kände jag någonting förut. Ta på min lampa här. Eller så tar du på den där röda där ute. Ingen farlig.
Du kan ta på mig också. Jag blir inte rädd för dig. Jag vill gärna känna hur det känns. Nu är ni nere på 9 bara. Jag var 27 nyss. Kan du knacka i väggen här? Titta, jag hörde ljud bakom mig. Tack, kan du knacka igen? Kan du göra så här i väggen? Går upp till 22, 23. Och så blir det kallare. Kan du göra det? Åh, vilket creeper om det var här då. Här har jag inte varit förut. Där är jag. Åh, vilket äckligt rum. Fy fan. Ja, läskigt är i alla fall. Jag ska gå in här. Vill ni ta här? Kom in här. Finns det någon annan här? Hallå? Jag håller fram en grön mätare här. Kan du ta på den? Jag blir jätteglad då. Jag vill inte vara kvar i det här rummet. Nu är det 27 igen. Är du här? Åh, tack. Jag står här framför mig. Kan du gå upp till 50 på den här mätan? Jäklar läskigt var det. Ja, man blir det lite läskigt att gå runt där. Det är ni som gör att, att man blir lite rädd där. Snälla, gör någonting för mig. Ha ner någonting. Rör någon sån här lampa vi satt upp. Danne 3, John 1, Erik 2. Samma. De där röda lamporna här på biljardbordet. Ta på dem. Åh, stegar. Är du här nu?
Ta på den här lampan om det var någon här. Tyckte jag hörde något. Hallå? Har vi någon här då? Kan du spela på pianot? Steg den kanske. Spooky, spooky. Morrande typ. Är det någon... Hur lät det som? Jag fick igång rampen lite i korridoren. Fick du? Ja, det gick igång. Och... Nej, det var jävligt mycket obehagligt. Mm. Jag gick runt i de mesta. Ja. Här tog jag på här nere, ja. Ja. Bort över här. Men ta honom så går du bara iväg. Danne går in själv på plan 2. Och då börjar det hända märkliga saker. Jaha, jag sitter själv här då. Vad är det? Oj. Är det här nu? Såg den blinka lite grann. Det känns liksom som att man inte är ensam här inne. Smällen 01 39 25 kamera 5. Ja, det är bra. Jag tyckte den blinkade någon gång, men för man den här ballar ur. Jag vet inte. Nej. Men inte så här. Wow. Thank you.
Yes, nu ska vi testa den här grejen som testade hemma hos Eva när vi satt med ögonbindel och försökte tillkalla energi och vi fick ju värsta responsen den gången. Så vi ska se om vi får samma igen. Okej, in i rimman. In i rimman. Har vi honom här? Kom och gör oss sällskap. Nu ser vi ingenting, så nu kan du röra dig på bordet. Och ta på vad du vill där som ligger på bordet. Eller ta på oss. Ta på dem. Visa oss för oss nu. Finns dockans energi här? Eller den som var i dockan? Finns du kvar? Visa det för oss. Jag vill känna din energi. Kvinna som tar på den här. Man tar på den här som håller i. Eller om du är ett barn så... Vänta. Nu blinkar vi in. Ta videokameran. Är du här nu? Ja, titta. Är du en kvinna? Och en man. Du har tagit på båda. Är ni två här då? Om det finns någon barn här. Också. Ta på den här. Glenn. Nähä, en man. Det där är kvinnor. Kvinna. Du har en rund boll där. Med massa antenner på. Prova att ta på den också. Nej. Helt sjukt att det funkar. Alltså. Ja. Vad är den på? Den är inte på. Nej. Okej. Nu har vi sett att du är här. Kan du ta på någon av de där gröna lamporna som ligger på bordet? Det är det här vi har väntat på hela kvällen. Det ligger en kattboll där också. En rund boll. Kan du ta på den? Nej. Precis. Ta på den. Efter den har slutat blinka. ...1004,7. Okej. Okay. Den har gått upp ganska mycket. Ja. Är du här inne nu? Ta på något utav de här grejerna som ligger på bordet. Precis vad du vill. Det som är lättast för dig. Alltså, det verkar funka bara när vi... Vi gör så det igen. Mm.
Ställ tillbaka den här. Vi testar att göra samma sak igen, men inget händer denna gång. Ja, men det är helt sjukt, Danne. Det är ju samma sak som det här Husby. Ja. Sätter ögonbindel och då börjar jag göra muffen. Och vi vet ju, vi ser inte, det kanske var mer grejer. Ja, ja. Vi får gå ut och kolla med Erik nu, för han har suttit och kollat. Ja, det ska bli intressant att se. Det går att kolla, man, så får vi... Ja, så kan vi fixa resten sen. Jaha, här hör vi. Var det lugnt nu eller? Ja, nu var det lugnt. Nu var det ingenting. Ja. Ska vi prova att sitta där i den gången? Jag tror vi byter rum. Jag tycker vi byter. Vi kör där uppe. Ja, men då gör vi det. Erik och John testar på vinden där de sett skuggan och Daniel blev berörd. Men inget händer. Men när de ska ropa till Daniel i radion så inträffar något märkligt. Danne, har du sett någonting? Vill du byta av mig då? Så ser vi om det blir annorlunda. Man skulle inte vilja sitta själv va? Är det någon här? Det var öppen, har du? Ja. Det ryser också. Det var ju som viskning. Ja, var det där? Nej, linjen var öppen så vi trodde att det var någon annan som var på den. Vad fan, det där var ju som... Så här små viskningar. Om det var någon som var på radion nu, gå på de här gröna. Du var ju där nere och tog på dem. Det är hit den ska komma, energi. Ja. Linjen var öppen. Höll du in linjen? Nej, jag hörde som viskningar. För det var ganska länge öppen, typ. Ja, en minut efter. Det lät nästan som du, men jag vet inte. Så här. Viska. Ja, det var någon som viskar ju. Daniel och Erik testar igen och denna gång händer det andra saker. Du får komma hit och ta på den här apparaten jag håller i handen. Är det någon utav de här två? Semester går igång. Är du här? Vilken går igång? K2. Det är mycket kallare. Håller du i rummet? Det blir jättekallt här inne. Ja, känner du ryggen? Ja. Jag ryser. Nu. Är du här nu? Vad kallt det är. Prova att ta någon på den röda lampan också. Känner du hela ryggen? Ja, det blir jättekallt. Bra, tack så mycket för att du visar att du är här. Fortsätt. Ta på några av oss också. Alltså ryggen, det är... Ja, det ser jag hade varit med om en sån här kyla på längs ryggen. Alltså. Jag sitter och skakar. Är du här mellan mig och Danne nu? Ta på den röda lampan också som står på golvet. Det där ljud eller? Hör du? En duns. Går det? Jaha, nu har vi plan B här. Nu har vi testat den här flera gånger nu. Och vi får ju lite EMF-kontakt. Ja, lite grann får vi. Men vi kommer tillbaka till det där dockrummet. Och så kommer vi sitta där en och en själva. Precis. Med en spiritbox och ögonbindel. Och sen ser vi om de svarar då. Ja. Så vi syns där nere. Jaha, nu är jag tillbaka i det här rummet då. Och jag vill gärna ha kontakt med den energi som finns här. Jag ser inte dig, men jag kommer höra din röst. Det är energi som dockar kvar i slottet. Tycker du om att vi är här?
Kan du se? Mycket gånger till, va? Tycker du att vi ska gå härifrån? Säg gå. Efter John fått Rempod utslag samt hört en röst två gånger som sagt att han ska gå, så testar Daniel igen och ser om han kan få fram mera. Finns det några barn här inne? Vi kanske vet vad det konstiga ljuset man såg i dörren var. Det skulle kunna vara ljuset från bilar som åkte förbi på natten. Så finns en möjlig naturlig förklaring för just detta fenomen. Sådär, nu var natten slut. Jajamän, jajamän. Och det blev en spännande natt ändå. Mm, absolut. Lite konstiga saker hände faktiskt. Ja, lite smått och gott. Mm. Så vi får se om vi ser någonting på våra övervakningskameror och grejer. Ja, det är där man kan få riktigt coola grejer. Ja. Mm. Men jag tänkte gå igenom en sak som jag tyckte var bästa, och vi börjar med Erika från Hemsöksörmen. Oj, det bästa. Nej, jag hörde ju en del ljud när jag satt här vid övervakningen när ni var där uppe. Ja, just. Jag hörde svagt ljud av ett, vad heter det? Speldosa. Ja. Den är lite så märklig. Den var lite märkligt. Det lät jättesvagt, men man hörde verkligen det plingande ljudet. Mm. Och fotsteg hörde jag. Ja. När ni var där uppe. Mm. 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 Så det tyckte jag var höjdpunkten. Ja, han blev. Mm. Danne då? Ja, det var väl där uppe på vinden jag varit berörd på ryggen. Ja, just det. Så jag trodde det var du. Ja. Men du stod ju 2 meter från mig. Och du har lite ett coolt sammanband. För jag såg ju någon sån skugggrej innan. Du kände kyla och sen blev du berörd. Ja. Så var jag trodde det var du. Jag var 100%. Ja, nej, men jag var ganska det långt var från. Inte. Och sen... när vi satt i med ögonbindel då gick ju våra kortometer igång. Ja. Än en gång. Ja, lite samma som i Husby. Ja. Det är märkligt att de gjorde det. Det är sjukt att det funkar. Jag vet inte varför. Nej. Och ja, för mig var det nog i början när vi var det här rummet med dockorna att jag kände att det killade på armen och sen såg man mitt hår. Jajamän. Och sen ja, men så har jag också hört lite steg och sånt där. Och sen var det ju kylan uppe på vinden när vi satt där. Och sen kände jag i ryggen. Ja. Jag hade aldrig upplevt sån kyla. Det var häftigt. Ja, det var häftigt. Men ja, nej, det var jättehäftigt. Ja. Så vi får tacka så jättemycket till ägarna. De har varit jättesnälla. Ja, verkligen. Och vi kommer inte kunna säga hej då, för de ligger och sover. Ja, de ligger och sover. Ja. Så vi hoppas att vi inte har stört det för mycket i natten när vi har stökat runt. Mm. Vi var ganska högljudda. Ja, bitvis. Skrikit och gapat. Men, nej, men stort tack till er. Ja, tack så jättemycket. Och sen stort tack till Hemsöksörmland för att du var in oss. Tack. Så in och följ Janne. Där. Ja, men tack själva. Det var ju kul. Mm. Samarbete. Ja, det var bra. Kanske blir säkert fler. Mm. Så, vi syns i nästa spökjakt. Ha det bra alla. Ha det bra. Hallå, Bullen här. Funderar du på att bli medlem på vår kanal så...
gör gärna det för att stötta oss. Det betyder sjukt mycket för oss. Och vi kommer släppa lite videos där tidigare för er som stöttar oss på det sättet.